Nu så ska vi möta Bengt Andersson själv som ser allt annat än vacker ut, måste jag nog tyvärr säga. Bengt, vad tusan var det som hände igår egentligen? Jag går in där och så kommer ut han som har galleriet. Så du måste kolla mitt konstverk och mina kataloger. Jag vill gärna ställa ut och se. Jag sa han, lägg det här på golvet, sa han. Så jag satte på golvet och la mina... Nej. Men sa han, stopp, stopp, vi måste öppna det utanför, sa han. Han sa att det var en väska. Ja. Så jag öppnade lite grann och då får han en uppfattning att det är ett riktigt vapen. Ja. Och det tar bara en sekund så slänger de ner mig på marken med två säkerhetsvakter och vad det är för någonting. Ja. Och kaosar mig längst här i stenläggningen, bra bit bort, va. Och sen så då sätter de knät i ryggen. Och så, jag försöker förklara, jag är pensionär, jag ska ju visa mina konstverk. Ja. Tyst med dig, säger inget mer, sa han. Så trycker de ena hårdare. Så slår han en knytnäsväg in i revbenen. Man ser märket efter knytnäven i nu. Du har ju ganska omfattande skador i ansiktet. Fick du dem när de drog dig där? Det var när de drog mig längst i stenläggningen. Ja. Och så har jag på benen också, det blöder överallt. Och så just att jag har ont mest i revbenen, det är nästan på värst nu. Nu känner jag inte så mycket. Ja. Vad hände sen? Ja, sen kommer då en massa polisbilar, sen kommer de med en stor sån piqué eller vad de hittar. Ja. Och så då lyfter de in mig in där och lägger mig på golvet på knä, jag får ont på och ligger där. Ja, du kan inte lägga mig här, så. Till sist så sätter de upp i en stol på säkerhetsbältet och så klipper de av den här stripsen som de har bundit mig bakom ryggen på. Mm. Bengt, vi kan fortsätta sen, för det är klart att det har utsatts för våld. Men du känner till den hotbild som har funnits mot Wilks? Ja, jag känner till. Kan du förstå den nervositet som uppträder när du kommer med ett vapenliknande föremål på det här sättet? Precis, förstår jag det, va? Och det är naturligtvis en oerhörd slump och en himla otur. Ja, men jag förstår inte behandlingen av mig. Nej. Jag säger ju tydligt att jag är en gammal pensionär. Nu hade verkligen hållit mig i handen. Istället för att dra mig längs dig och sen försöker jag förklara. Och de vill inte lyssna på mig. Du tycker att det här var kraftigt överdrivet? Ja, det var kraftigt. Ja. Vad ska du göra nu? Vad ska jag göra nu? Ja. Jag har ju sett till så jag verkligen får hem konstverket, så jag har fått hem. Jag fick köra runt och hämta det sen på polisen efter att jag hade suttit i en cell i 6 timmar. Mm. Har du anmält det här? Ja, jag gjorde en anmälning samtidigt. Och han fotograferade mitt ansikte och mobilen och mina glasögon som var rent krossade när de hade slängt mig ner. Har du fått någon som helst ursäkt eller någon kommentar? De tycker att det är inte deras fel. Okej, Bengt. Tack så mycket för att du var med. Jag hoppas att du blir kry snart och att du får bort de där hemska blåtirerna.